det ser läckert ut. Fransyskorna är så fina, smarrig kyckling från Stina, en tilltalande Tina Dina. Smaklökar smakar smaskig bit av nöt, hormonhotad sönder av bland likdelsgröt. Du tuggade tarmar och njöt av en kokt med bröd, men blir äcklad och stött när någon nämner död. I en djurtransport ligger liken visst i driver, men du bara kopplar bort. Njuter löv, tunna skivor, magda kulor, klövar, skallar och ben. Läckra lik med extra östrogen. Köttfärs för 29,90 kilo. En mördarindustri helt utan empati som ger oss köttfärs för 29,90 kilo. Proteinpornografi. Köttfärs för 29,90 kilo. En mördarindustri helt utan empati som ger oss köttfärs.